Vi har fått 11 lördagskvällar på oss. 11 sommarkvällar klockan 8 för att visa en del av de historiska dokumentärer som vi har gjort tillsammans under nästan 35 år. 11 filmer av kanske drygt 100. Det första vi gjorde var 2 program om ryska revolutionen. Det var redan 1967 och det var 50 år sedan ryska revolutionen. Och då levde fortfarande en del av dem som var med. Bland annat publicisten, diktaren och politikern Ture Nerman. Han berättade om att han hade varit i Zimmerwald och träffat Lenin 1915 under hans landsflykt, Lenins landsflykt. Och då hade han berättat att de svenska vänstersocialisterna hade sponsrat bolsjevikerna med 300 kronor. Och då berättade Ture Nerman på sitt karaktäristiska sätt, då blev Lenin glad. Otto Grimlund, minns du honom också, va? Ja. 24 år var han då. Fick åka ner till Trelleborg och han åkte ner och mötte de ryska revolutionärer som kom ifrån Tyskland och Schweiz och skulle åka hem för att sätta världen i brand. Och de åkte nattåg genom Sverige och låg i samma sovvagn. Jag kommer ihåg vad han sa. Det var Lenin, Zinoviev och Radik och jag, sa han. Och det var historien, det stora vingar en gång. Och det var, samtidigt var det som en schlagerrefräng. Det var Lenin, Zinoviev och Radik och jag. Och nu är de borta. Hela gänget är borta. Ja. Ja, vi ska inte börja med de två filmerna, utan vi ska börja med en film som gjordes 10 år senare som heter Satans år och som handlade om den förhoppningsvis sista svältåret i Sverige 1867. Och det är klart att det var nyfikenhet på hur det var i Sverige på den tiden, hur det såg ut i svältens Sverige på den tiden, som i första hand vägledde oss. Men det var ju också så att det här var svallvågorna efter det radikala slutande 60-talet. Och det fanns väl lite av en politisk gudd. Vi ville visa på svälten i världen indirekt på det här sättet. Så blev den här dokumentären. Det blev 2 program förresten. Det är 2 filmer som visades. Dels den dokumentär som vi gjorde tillsammans och sen en spelfilm som heter Isgraven. Och där finns det en sekvens som jag tänkte vi skulle visa. Det är alldeles i början när man delar ut spannmål till nödlidande någonstans utanför Härnösand, tror jag det är. Jag vill bara säga det, att det inte är någon rättighet att få nödhjälp. Om det var någon som trodde det. Vi i nödhjälpskommittén har sagt ifrån en gång för alla. Att den som envisas med att få kan lika gärna bli utan. Och det gäller allihop. Vi som har gjort dagsverken för att få nödhjälp. Inga undantag. Bara så att ni vet. När behövde du nödhjälp senast då, grosshandla jävel? Anders Ersson Edvall. Anders Ersson Edvall, är han här? Ja, så såg det ut i den filmen. Det var inga problem med snö, kommer jag ihåg. Det räckte och blev över, ska jag tala om för dig. För jag har bilder kvar här från när vi var filmade uppe i Järvsö. Inte så långt därifrån. Och det var så mycket snö så att fotografen som normalt sätter ner kamerastativet, så han behövde inte göra utan bara stoppade ner i snön så här och så filmade han. Och så finns det en bild här också av när vi kommer åkande med ett grishuvud som vi har fått på slakteriet i Bollnäs som vi ska lägga ut i en snödriva. För vi hoppas få dit korpar som ska se ruskiga ut, men det blev aldrig en enda korp, kommer jag ihåg. Men så var det också så att vi tyckte att man rimligen måste knyta detta an, så det inte bara bli en neutral berättelse utan knyta an det till ett mänskligt öde. Och vi fann ett sådant mänskligt öde. Det var en ung pojke som hade lidit hårt under svälten så. Men det var detta öde som vi skulle använda oss av. Men det var så svårt att hitta någon som skulle kunna kreera detta. Det behövdes inte en skådespelare. För det var stillbilder så han skulle inte behöva agera. Men det behövdes ett ansikte som verkligen passade. Och det hade vi tur, därför att rätt vad det var ikväll så kom vår yngsta dotter, var 15 år, hem till oss och hade med sig några kamrater. Och en av dem hette, ja, han hette inte Anton, man kallades för Anton, han hade ett annat namn som jag glömt nu. Men så plötsligt alltså, så sa Elsa, min fru, ja men där sitter han ju. Och det gjorde han faktiskt. Han satt där, den pojken som skulle gestalta, vad heter den här unge mannen i svälten Sverige.
Giv oss, o Gud, ett dagligt bröd. Förskona oss från hungersnöd. Bönen står kvar i svenska psalmboken. Numera sjungs den aldrig. Men en gång angick den oss. Vintern år 1867 är det värsta svagår som funnits i mannaminne i Vilhelmina socken. Jag var endast 9 år då. Vi bodde i Sjöland som ligger ensamt i skogen, långt ifrån närmaste människoboning. Det var en förfärligt kall och besvärlig vinter. Mycket snö var det och dåligt med fågel. Det var nästan omöjligt att få sig en ripa. Till slut måste vi tillgripa den fruktansvärda utvägen att slakta vår enda ko. Men köttet tog slut och ändå syntes ingen vår till. Då tog vi håret av kohuden och skar upp huden i små bitar och stekte och åt upp dem. Det gick bra, vi mådde gott av det. Men fram på vårvintern blev vi alldeles utan mat. Nu fanns det inget annat än ett par gamla kängor. Men de var kärade så vi kunde inte äta upp dem genom att steka dem som kohuden. Då la vi dem i vatten och kokade ur den mesta käran och så åt vi upp dem. Men vi kunde inte få bort all kärsmak. Jag minns än hur det brände i halsen då vi hade ätit skorna. Nu var allt ätbart slut. Vi var så utmärglade att vi inte kunde gå. Vi låg i sängarna runt väggarna. En dag minns jag att pappa rakade sig och sa att nu måste vi bereda oss på att dö. Egendomligt nog kände vi ingen hunger, men vi svällde upp och blev så tjocka. Men så en dag kom farbror Noak till oss med ett par renstekar. Sen fick vi mera kött av honom och det blev vår och vi fick börja fiska. Vintern 1867 var en enda lång plåga för människor i spridda, isolerade gårdar och nybyggen i Norrland. De hade 6 magra år bakom sig. Här hade de sitt liv. Här skulle de leva av det lilla som kom ut av de små åkerlapparna. Av salt, fläsk, pölsa och palt. Han får ta det i ribban. Det är bra. Det finns många dokument och många berättelser om hur det var den här långa vintern. Ett av dem är ett protokoll ur domboken för Bygdeå. Det handlar om fattighjonet Nils Petter Wallgren, född den 21 mars 1850. Så här har vi föreställt oss honom. Vi kommer att stöta på Nils Petter Wallgren i den här berättelsen. Han var en av de många som måste ge sig iväg hemifrån. Och innan svältåret var över skulle han vara död. Död av hungertyfus och vanskötsel. Nils Petter Wallgren kom från byn Vallen mellan Lövånger och Burträsk i Västerbotten.
på södra sidan om Vallträsket bodde hans far Gabriel Anders Wallgren inhyses med hustru och barn. Flera av barnen gav sig iväg hemifrån och dog tidigt. Så var det i Vallen 1867. Så var det överallt i skogslandet. I det här väglösa landet tog det veckor och månader innan man fick reda på hur människor svalt och for illa. De första larmrapporterna kom med resande från marknaderna i Arjeplog och Arvidsjaur. Det berättades att en hel familj hade hittats ihjälsvulten i en stuga i Burträsk. Fast det var långt in i maj så var det mitt i vintern. Här i Umeälven hade Bagbölefors täckts av is som var så tjock så att den höll stenlastade hästforor långt in i juni. I Kvarken gick inte isen upp förrän till midsommar. Och så sent som i mitten av maj tog sig handelsmän i Umeå över isen till Finland och tillbaka med en karavan på 90 hästar. Det finns fotografier från den här tiden, men inga som visar svält och nöd. Det här har blivit ett dokument över den långa vintern 1867 utan att det riktigt var meningen. Fregattskeppet Föreningen sjösätts i Härnösand den 5 juni 1867. Men det är inte sjösättningen som är intressant, utan själva tidpunkten när fotografiet togs. Det är den 5 juni. Titta hur snön ligger kvar på åkrarna, bort mot skogsbrynet och här nere på stapelbädden. Och se på människorna i förgrunden. De är ännu påpälsade, för det är ännu vinter. Våren 1867 kom mitt i sommaren. Kärlen gick sent ur jorden. Vårbruket kom inte igång förrän i början av juni. Det hade aldrig varit senare. I byarna runt vallen där det var frostlänt hade man varit ute och försökt hjälpa våren på traven. Man hade strött aska över snön för att den skulle smälta fortare. Det var många som inte hade hunnit höstplöja innan snön kom. Så nu fick hästarna, de nordsvenska hästarna, streta framför de små träplogarna bara några veckor efter att snöplogen hade ställts undan. I slänterna ner mot Vallträsket sådde man inte förrän vid månadsskiftet juni-juli. Av gammalt hade man fått lära sig att det skulle växa 7 knoppar i ett häststeg. Men nu blev det glesare sått. Hungervintern hade gått hårt åt lagren av utsädeskorn.
Men blev det bara sommar och värme så skulle väl jorden ge igen. Bara man fick så. Bara det fick gro och mogna. Det var som det alltid hade varit. Mitt i vårsådden 1867 gav sig Nils Petter Wallgren iväg hemifrån. Familjen kunde inte försörja honom i vallen. Han måste skaffa sig ett arbete. Längs älvdalarna ner mot kusten drog de fattiga på jakt efter arbete. Det var lång väg och de var många. De var på väg för att de var utträngda. De behövdes inte längre. Böndernas röda träslott står kvar längs de vägar där drängrikes hungriga och överflödiga en gång drog fram. De står kvar som monument över den tid då klyftorna ohjälpligt växte mellan fattig och rik. Bönderna satt trygga i sina röda borgar. Genom övervåningarnas fönster kunde de se ner på landsvägens luffare och löskarar. Bakom timmer och timmermansglädje skulle det gamla bondesverige överleva länge än. Långt in i en ny tid, med en ny takt. I det här vinande, tuggande, stampande ljudet höll Norrland på att vakna till ett annat liv under somrarna på 1860-talet. Den ena sågen efter den andra växte upp längs åar och älvar. Bräder, plank och bjälka var inte bara husbehovsvirke längre utan sågverksprodukter för export. Det började bli efterfrågan på virke ute i Europa. Men många av sågarna kunde bara drivas några veckor under själva vårfloden. Och inte ens högvattnet på våran orkade alltid med de allra grövsta stockarna. För många av Norrlands arbetslösa torpar och drängar betydde sågarna sommarlön. Kontanter på fickan. För en arbetsvecka på 72 timmar, från 6 på morgon till 8 på kvällen med 2 matraster, fick en sågare 15 kronor. Och då tillhörde han de yrkeskunniga, de allra bäst betalda.
Men än så länge var det bara en på tio som kunde få arbete inom industrin. Och industrin, det var detsamma som sågarna. De röda såghusen längs vattendragen i Norrland. Nils-Petter Wallgren hade tur. Han fick arbete på en brädgård nära Sikio i början av sommaren 1867. Mellan de växande kodiga brädstaplarna trängdes han med stabbläggare, märkpojkar och ströpojkar. Han tjänade några kronor i veckan. Det var ett betalt jobb. På nätterna sov han under en landgång i brädgården. De varma, korta sommarnätterna. Sågarna i Norrland, vad de skulle förändra hela det här samhället. Och nu när ångan kom och man slapp den lynniga vattenkraften. De var jättar på den tiden. Tunadal, 12 fönster långt. Arla med en skorsten som såg ut att vara utdragbar. Strömnäs som en lada på landet med uppkörsbro. Och här står de, stabbläggarna, med sina läderputor på axlarna och sina hakar. Bördorna av bräder och plankor kunde väga 70-80 kilo. De var svåra att balansera och det gällde att justera dem med hakarna så att de vägde jämnt på axeln. De flesta bar på höger axeln, men inte alla. Ett arbetslag. Början till en arbetarklass. Sågare, hjälpsågare, kantare, lastare, splitvedskapare, spånkärringar, bakpigor. Och så förmannen med skruvnyckel. Och på brädgårdar och lastageplatser, staplarna av sparrar, bjälkar, spiror, plankor och bräder i väntan på segelskutor från Petersburg, Hull och Calais. Och bakom alltihop sågpatronerna. Per Fredrik Häffner som var först av alla och som började köpa upp både sågar och skog längs Indalsälven. Carl Johan Kempe, invandrare från Stralsund, ingift i Trärike. Köpte sågen i Mo och anlade Domsjö. Skeppsbyggare och redare i Härnösand. Johan August Enhörning på Kubikenborg. Bodbekänten som blev grosshandlare och trävaruexportör och som alltid hade ekonomiska bekymmer. Och så patronernas patron, Oskar Dixon, göteborgaren som ägde halva Norrland. Blåsorkestern spelade, flaggorna vajade, människorna hörrade när Dixon kom farande efter sina vita hästar. Norrland höll på att få en överklass. Och jämförda med patronernas pastellfärgade herrgårdar blev böndernas träslott bara rödbrusiga kusiner från landet.
Träpatronernas hus. En glänta, en ljus trädgård med smultron och guldfiskar mitt i granskogen. Vilken tid det var. Patronerna som köpt upp kvadratmil av skog från bönder som knappast visste var rågångarna gick eller hur mycket skog de ägde. Patronerna som kom körande på de smala byvägarna med pengar i stinna läderväskor. Ett Klondike. Ett spekulanternas och skogstjuvarnas Eldorado. Som 1867, då det var ont om mat och pengar, var det lätt att få huggare och flottare med på lite av varje. En av episoderna från sommaren 1867 rymmer en hel härva av namn och udda detaljer. Det är historien om hur flottförman Ström en julinatt 1867 stal kronotimmer mitt framför näsan på kronans uppsyningsman. Sent på eftermiddagen den 11 juli gick flottalaget i land vid Lycksele kyrkby. De hade brutit upp en stor timmerbråte vid Bålforsen och nu drev de sista stockarna ner mot kusten. Det var Olof Petter Wiklund i Mjödvattenskärn, Emanuel Nilsson i Granön, bröderna Olof Anton och Johan Wilhelm Eklund och fältjägaren Carl Gustav Nord från Tegsnäset. I spetsen för flottarna gick före detta korporalen Jonas Ström, anställd av Dixon och kompani, vid Baggböle såg. Flottalaget provianterade upp hos kardmakare Maxin. Några skulle övernatta på golvet i Maxins foderlada. Ett båtlag låg hos Jonas Munter, ett annat i prästgårdens strängkök. Anders Olof Andersson från Kattisavan, Strömgren från Ramsele och Anders Backman sov i Jakob Esaiassons stall på kyrkplatsen. I Maxins krypträdgård satt under tiden fyra herrar under flitigt pokulerande. Utom Maxin och flottförman Ström var det kronofogden Holmström och djurläkaren Bergström. Och det är egentligen här historien börjar. Flottförman Ström hade planer för natten. Han måste hålla kronofogden ur vägen. Senare hade man sett dem dansa runt djurläkare Bergström ropandes Herman Herman eftersom det var hans namnsdag. Klockan 11 på kvällen hade sällskapet bänkat sig utanför Lycksele gästgiveri. Samtalet blev allt högljuddare, också för att kronofogden var betydligt döv. Medan festen pågick lämnade tre av Ströms flottare sitt nattkvarter och gav sig ner till älven. Klockan var nu 12 på natten. Ström bjöd på cigarr. –117 stockar tillhöriga kronan låg inbommade i djupskolavan. Nu stacks de ut i älven, en efter en, ut i strömfåran. Som så mycket olovligt hugget kronotimmer skulle också det här hitta vägen ner till Baggböle såg. Så långt gick allt efter Ströms ritningar. Men pigan Anna-Kajsa Sjögren i Maxins bryggstuga hade vaknat av ljuden utifrån älven. Hon skulle bli ett av huvudvittnena inför tingsrätten i Lycksele på hösten 1867. Det var där man fick veta i detalj
allt som hade hänt denna långa natt, ända fram till sena morgonen. Det var historien om de 117 stockarna, om djurläkare Bergström, kronofogde Holmström, kardmakare Maxin och flottförman Ström vid Bagdöle såg. Sommaren 1867. Då växte det inget björksly på banan mellan Askesta och Sandarna. För då var den ny och krattad och ren. Askestabanan var en bruksjärnväg där man fraktade virke från sågen till utskeppningshamnen vid kusten. Så såg de första järnvägarna ut i Norrland. Det var nu de här åren de började byggas. Ångmaskinerna dunkade kraft i lokomotiv och fartygsskrov och öppnade väg ut ur väglöshet och isolering. Inte bara de korta traderna längs Bottenhavet där julångarna gick, utan den långa vägen ut. Utvandring, Amerikafeber. Nu under svältens år så växte emigrationen till en massrörelse och resebyråerna kunde locka med säkra resor och erfarna guider. Det finns nästan inga fotografier på utvandrare från 1867. Det här är ett av undantagen. Det visar Nils Delander, 26 år, från Edsbyn i Hälsingland. En av de 300 amerikafarare som den 22 juni lämnade Söderhamn. Fotografierna togs på Knåda marknad strax innan han reste. Och här står han tillsammans med vännerna han skulle lämna. Med Amerika i blicken. Nils Petter Wallgren, fattighjonet från Vallen, ville också till Amerika. Men som alla andra verkligt fattiga kom han aldrig iväg. Drömmen om indianerna och bufflarna och prärien kunde aldrig bli någonting annat än en dröm. För biljetten kostade 140 kronor och det var det alldeles omöjligt att spara ihop. Så varm och så lång skulle ingen sommar bli. Den kallades halshuggarnatten, natten när den första hårda frosten kom. Och den kom tidigt det här året. Vid tretiden vaknade vi och då var det så kallt. All skog och alla buskar var tjocka med rimfrost och hövallen var så vit som snö. Men när solen började värma då blev all rimfrost på gräset som tusentals dallrande diamanter. Och snart var ej annat grönt än barrskogen och några tjocka blomskälkar med blomkalkarna hängande ner mot jorden. Och allt det andra var som en trasig grå not.
Säden fick aldrig en chans att gå i ax. Det hade bara gått knappt 2 månader sedan sådden. I panik skar bönder och torpare korn som var grönt och omoget. Och så började de sista desperata försöken att förekomma svälten. På hösten är det sent att skaffa bark till bröd. Det ska göras på vårarna när tallen savar. Men 1867 var inget vanligt år. Och det gällde att dryga ut det lilla man hade med alla medel. Med halm och lavar och med bark. Så kom det sig att man skar och karvade och skrapade fast den tallen hade slutat sava för länge sedan. Och det nästan inte gick att komma åt den där vita innerbarken. Svårt att få det här och sitta ihop. Det var någonting alldeles hjälplöst över de här försöken att skaffa mat. Till slut förstod till och med myndigheten att det inte skulle gå. Att man var på väg in i en riktig svältvinter. Och så bad Norrland världen om nödhjälp. Det finns listor över dem som skänkte en slant till Norrland. Och de var många ute i Europa. Konsuler, bankdirektörer, politiker, skeppsredare. Jenny Lind ville sjunga ihop pengar i London. Jan Eriksson, propelleruppfinnaren, skickade en växel på 20 000 kronor från New York. Alla tyckte synd om norrlänningarna. Och överallt i Sverige hölls konserter, auktioner och basarer till förmån för de nödlidande. Välgörenhet var de rikas goda samvete. På Skeppsbron i Stockholm hopades den spannmål som nödhjälpskommittéerna köpt upp för insamlade medel. En armada av undsättningsfartyg lastades med korntunnor, ryska rågmjölsmattor, potatissäckar, silltunnor, kolrötter, risgrynsbalar och preparerat soppmjöl. Leveransbekräftelser och telegramremisser korsade luften. Undsättningen till Norrlandshamnarna blev en kapplöpning med tiden. Leveranserna kunde bara gå sjövägen. Under de 2 månaderna på hösten, innan Bottenhavet frös till, fraktades 15 800 tunnor spannmål hit upp. Det var både privat och statlig hjälp. Men mycket hann aldrig fram. Bara hälften av pengarna användes till spannmål. Resten blev kvar i Stockholm. Nödhjälpskommittén var ändå nöjd med sin insats och tackade speciellt kapten Ankarkrona på Ångaren volontär för hans måttlighet i fraktanspråk och hans oförtrutna beredvillighet att i det längsta trotsa storm och köld.
Sent om sidor skulle smulor av hjälpen nå ända hit upp. Till hårt drabbade fjällsocknar som Tåsjö längst upp i Västernorrland. Här behövdes det verkligen hjälp. Och här fick man känna på hur det var att vara föremål för välgörenhet. Någonstans långt bort hade man bestämt i detalj hur nödhjälpen skulle användas. Ingen hade kommit på tanken att fråga de som behövde den. Det hade bestämts att de som kunde skulle arbeta för hjälpen. Men när Tåsjöborna bad att få börja bygga den här kyrkan som nödhjälpsarbete sa myndigheterna nej. Istället skulle man ge sig flera mil hemifrån och bygga en bro mellan Årnäs och Rossön. Och när Tåsjöborna bad att få blanda bark och halm i nödbröd sa myndigheterna också nej. Det skulle vara granlav, för det hade man bestämt. Och så fick gamla och orkeslösa pulsa ut i skogen och plocka granlav. De som behövde hjälp hade naturligtvis ingen plats i nödhjälpskommittén. Där satt storbönderna och bestämde på sitt sätt. Och de hade sällan fantasi nog att förstå hur svårt det var för många. Så blev hjälpen liggande i veckor och månader i Kramfors och Härnösand innan den hämtades och delades ut. På den tiden hörde Tåsjö fjällförsamling under biskopen i Härnösand. På hösten 1867 fick församlingarna ett hedarbrev från sin biskop. Varifrån har all denna nöd kommit? Den är Herrans hemsökelse. De fattiga pockar med övermod på försörjning sedan det tanklöst förslösat sommarens rika förtjänst. Föreskrifterna om att arbeta för att erhålla hjälp har mottagits med knot. Detta är en fattigdomens och nödens oförskämdhet. Det är våra synders skull att vi så slagna och plågade varda. Den här vintern kom svarta febern till Tåsjö, tyfus i hungerns spår. Svälten gjorde varje sjukdom dödligt farlig. Tusentals människor dukade under runt om i Norrland. Nils Petter Wallgren. När sågen slog igen för östen tog han sig till Sikio. Han tänkte gå till sjöss, men fick istället slita ont vid ett litet båtbyggeri mot mat och husrum. Han fick hugga ved och köra plank, och han fick stryk. Den 12 januari 1868 insjuknade Nils Petter Wallgren med näsblod och huvudvärk. Han blev liggande svårt sjuk i 35 dygn. Ingen brydde sig om honom. Det snöade in genom en trasig fönsterruta. Han fick kallbrand i båda fötterna. Han fick liggsår på högra höften. En sårnad av 4 tums längd och höftbenskammen blottad in på bara benet.
Han blev totalt utmejlad. I mitten av februari 1868 kom Nils Peter Wallgrens mor vandrande till Sikio för att hämta hem honom. Hon anade med skjuts för färden tillbaka till vallen. Han bäddades ner med fäll och täcken över sig. Det tog 2 dagar med häst de 4 milen från Sikio till vallen. Man hade gjort upp eld i ett fyrfat för att värma honom. Två veckor efter hemkomsten, den 29 februari 1868, dog Nils Peter Wallgren. Han dog av vanskötsel och hungertyfus. Ett fattighjon, ett namn bland alla namnlösa. Ett satans år.